Det här skulle kunna vara schysst alltså. Mm. Lite sexigt. Prova den här. Mm. Det är en klänning va? Mm. Kan man använda som morgonrock också? Mm. Ja, men det tror jag på. Men vad håller ni på med? Finns det här är mina ut? Kläder. Vad håller du på med? Här i huset provar vi ju alltid varandras kläder. Ja,